något som nu så här några år senare känns ganska väsensfrämmande. En värld där vi hade lyxen av att vara oense och att renodla de skillnaderna som vi kanske inte idag har. Eller så är det bara jag som har blivit äldre, det kan ju också vara så, det var ju ett par år sedan. Men jag tycker att det är ett tecken i tiden här att, att du formulerar en väldigt bred och liberalism utifrån dess olika disparata inriktningar och sådär. Ludwig von Mises, den här klassiska tänkaren med österrikaren som var Hayeks inspiratör. Och skrev väldigt tjocka böcker där man kan skippa de första 200 sidorna för det är mest naturligt. Och jag är överhuvudtaget imponerad över rikedomen som du har fått med i den här boken i just att beskriva den här berättelsen. Det här händer också intellektuellt. John Tomasi skrev för några år sedan ett filosofiskt försök till syntes mellan socialliberaler och klassiska liberaler som heter Free Market Fairness, som jag tycker är ett riktigt bra försök och som jag själv faktiskt lutat åt på senare år. Jag delar också beskrivningen här om att det finns en stark antiliberalism. Och frågan är då hur pass oroade vi ska vara. Och jag tror att en stor risk är att vi blir för oroade och börjar fundera på hur vi ska åtgärda det här och planera och slå ner mot det. Därför att liberalismens institutioner är starkare än dess idéer och betydligt starkare än dess politiska representation. Vårt erbjudande till politiska motståndare, till marxister och andra, det är: kom och var så antiliberal du vill och tjäna så mycket pengar du vill på det. Det är inte riktigt det erbjudandet som väntar liberaler i deras typ av samhälle, men jag tycker att det är just själva dygden i det liberala erbjudandet. Lev och var lycklig, och det är ju också i slutändan hit människor vill och sträva. Vi ser idag en militär upprustning, en tävlan i den typen av dygder, i ordning, i arméer. Och vi ser också hur svaga sådana samhällen egentligen är. Och vi måste komma ihåg det, inte minst som liberaler, att det här är samhällen som är livrädda för män som älskar varandra. Det här är samhällen där eliten, när de har plundrat färdigt, vill skicka sina söner och döttrar till utbildning hos oss. Därför att här får man tänka fritt, här får man leva fritt och här får man andas ren luft. Miljöaspekten är någonting som du tar upp som en liberal svaghet, men där det borde gå att formulera en styrka. Jag hoppas kunna göra det i min nästa bok för övrigt. Så det är också en sån där bred utgångspunkt och utblick i det liberala som jag tycker du utför väl. Men så är det själva landningen efter denna fantastiska resa längs de olika tanketraditionerna. Och det är här jag ser lite grann av liberalismen och kanske då framförallt socialliberalismens problem. För i slutändan när du ska landa hela den här, för du har väl beskrivit alla friheter och sådär, så är det inte den här känslan av omedelbar relevans i världen som man landar med. Utan det landar i att frihet egentligen, det viktigaste, det är yttrandefriheten. Det är att det här puttriga samtalet ska kunna fortgå, och det är bra så. Men det landar i att det är bara det, och ännu mer, den ska användas till bildningen. Och du brinner verkligen för bildningen, men det blir ju också då väldigt mycket att frihet är att leva Per Svenssons liv. Jag är säker på att det är ett gott liv, det är ett liv som lockar. Men det är också det här, och det vet ju den här församlingen, inte minst när man försöker koka ner det här som politiskt recept och tolka folk, det är gärna det som en order. Kom ihåg när Ann Wibble sa att det vore bra om människor har en årslön på banken. Folk tog det på helt fel sätt. Folk tog det som en anklagelse för att de inte hade. Vad menar hon? När hon egentligen talar om, tänk vad bra det vore, tänk vilken trygghet vi hade om man hade ett sparat eget kapital. Och på samma sätt så är risken här att friheten i slutändan bara är relevant för det Per Svenssonska livet. Och då är jag rädd att liberalismen kommer att vara just den här
smala, krympande delen som är de liberala partierna idag. Som förvaltar en frihetstanke som egentligen omfattar ett liv som levs av ganska få och inte lockar lika många som det breda myllret av friheter faktiskt borde. Så lite grann för att låna en av dina vassa formuleringar här. Det låter som en karikatyr. Det är en karikatyr. Men den som tror att kulturdebatten i ett land som Sverige inte kan vara karikatyrmässig har aldrig följt det. Så är det. Och jag är väldigt glad att du tar upp den här konflikten. För jag tycker att en av poängerna med den här boken som jag har försökt inlägga om det är att vara en någon mening vara ärlig. Det vill säga att inte gömma undan att det också finns en mörk liberal historik mot kontinenterna, alltså kopplingar mellan liberala partier i Europa och populistiska, fascistiska partier och så vidare. Och också det så att säga, moralistiska draget i liberalismen, att det ska lyfta fram och det ska diskuteras, tycker jag. Och också den här som jag tycker är skeartade kopplingen mellan liberalism och upplysning, att man dels ser upplysningen enbart oproblematisk och god, så att säga, som identifierar liberalismen och upplysningen. För det är ju inte sant. Alltså, det finns många problematiska sidor av upplysningen. Giljotinen är, kan jag säga. Och det är också så att väldigt mycket i den liberala traditionen utgår från romantiken. John Stuart Mill exempelvis är en romantisk person. Hans ideal är romantiska. Han har väldigt mycket om sig. En slags transcendens, överskridande personlighetsutveckling, att så här, resa sig ur givna och så att stiga. Ja, det liknar väldigt mycket den drömmen om den romantiska poesins dröm om den utblommande personligheten och så. Och det tycker jag är värt att ha med i diskussionen. Och i mitt fall så är det så att just den här romantiska sidan är den som jag identifierar mig med. Och jag kan säga att man kan uppleva det som mästrande, men jag tycker att man ska vara väldigt konkret att i det samhälle vi har skapat i Sverige med de villkor, de förutsättningar, möjligheter som uppväxande personer har i Sverige, så tycker jag att det gott att lika mästra dem som är. Att de har råd att bli mästra. Jag tycker att jag ska sluta med att fasta på den gamla arbetaren som säger litteraturen arbetar kampen för att bildning i arbetarrörelsen. Om man jämför förutsättningarna för dem och förutsättningarna för mina barn till exempel, så kan jag säga att mina barn det är rätt att kräva att de ska läsa på romaner om gymnasiet. Jag tycker inte att det är något att åka piska en lina. Eller att kräva att universitetsstudenter kan skriva. Det är att åka piska en lina. Jo, jag tycker att det finns skäl att vara en smula mästrande även som liberal. Och kanske det är så sällan mycket i de här traditionen beskrivs som magisterliberaler. Jag har några olika kategoriseringar av olika typer av liberalism. Och magisterliberalen är den bästa liberalen än. Och jag kan nog känna viss samhörighet med det. Och där tycker jag det är bra om vi kan ha lite diskussioner också i panelen. Den här nedsättningen. Mattias, har du någon kommentar nu på raka? Gör hur många som helst, så det kan bli bäst att vi väntar med dem till. Men jag delar den här konflikten och sen står ju jag på den andra sidan lite grann. Inte det, alltså, jag är ju väldigt mycket liknande andra. Det finns ju inget bättre än att sitta hemma med ett gott glas vin och läsa böcker. och nej, om jag formulerade en mer romantisk syn på frihet skulle jag nog också hamna där. Men jag är väldigt varm vän av just den här formella definitionen av icke-tvång och sånt där som alla människor kan hävda gentemot överheten. Därför att det är det som är rättigheternas grund och sådär. Så det är liksom två olika definitioner. En mer personlig vad man vill fylla den med, vilket liv man vill fylla den med. Och det är en del som måste beskrivas, därför att annars så kommer liberalismen aldrig att locka. Men det är också en del som blir exkluderande och kanske till och med som politiskt recept leder fel. Därför att det är ju som relationen till moral och det goda livet och allting är ju bara frustrerande nog indirekt i liberalismen. Vi kan aldrig tvinga folk att leva det goda livet därför att vi tror att
de kommer att hitta fram till er själva om de får den friheten. Men de kanske inte gör det, och de gör det inte i olika fall. Och det är det fria samhällets underbara myller och förbannelse, att vi aldrig kan lova det goda livet. Bara kort säga att det är två nivåer här. Det ena är den stora samhälleliga nivån, och det finns ingen som, tror jag, i den här salen kan tänka sig att man ska så här, tvinga människor så här, att omfatta någon form av bildningsideal eller personlighetsutvecklingsideal. Sen är det den rent ska säga, politiska nivån, så här, vad ingår i ett samhälles kärnuppdrag. Och då kan jag säga att jag har utbildning och att så här, utveckla ett kulturellt arv i någon vid mening. Om det är ganska att ingå i samhällets kärnuppdrag, och det är ett liberalt uppdrag, därför att det är i den världen människans, ska säga, fulla potential kan realiseras, och då man kan känna en slags frihet, för att det finns oändligt många liv att leva. Alltså den världen erbjuder sig ett oändligt antal tänkbara liv att välja mellan. Du kan leva inte bara i det här tiden, du kan leva i andra tider, i framtiden, på andra platser, i andra åldrar, i andra kön och så vidare och så vidare. Och det är för mig den optimala friheten man har. Där hamnar man ju i det som Joshua Mill beskriver när han i början av om friheten råkar säga att de flesta av världens folk inte kan ha frihet. De har inte närmat sig den här bildningen, förbildningen, insikten att få välja själv. Och det här är ett ständigt dilemma. Vi har ju åldersgränser och restriktioner av den anledningen. Och jag är emot de flesta av dem av den anledningen att de blir exkluderande. Inte för att det inte skulle vara ett lockande liv. Vi kommer säkert att ha anledning att återkomma till den här diskussionen i paneldebatten längre fram. Stort tack, Mattias. Tack. Nu har vi hört socialliberalen Susanna Birgersson och Mattias Svensson, som nu kallar sig klassisk liberal, som båda verkar känna sig ganska hemma i dina resonemang, för Svensson. Nu tänkte jag be P.J. Anders Linder, nu på Access och tidigare länge var polisredaktör på obundet moderata Svenska Dagbladet, berättar om sina intryck av boken. Ordet är i. Tack så hemskt mycket och tack för inbjudan. Efter dessa båda inledningar här så är det ju frestande vänster att hoppa över rosorna och gå direkt på törnerna. Så lite omväxling, men det ska vi inte göra, utan det är en väldigt bra bok Per har skrivit, och den kännetecknas som alltid när Per skriver av bildning och av en formuleringsglädje. Det finns många fina one-liners i den här, mellan de här pärmarna. Sen är det väl så att det fanns en gång en fransk litteraturvetare som myntade begreppet, Roland Barthes, ett annat, myntade det här begreppet läsbara och skrivbara texter. Och man kan väl säga att de menar med en läsbar text en text som besvarar frågor, och en skrivbar text en text som uppmuntrar läsaren att ställa nya och fortsatta frågor. Och i så mått är Pers bok en skrivbar text. Därför att det är klart att den som letar efter den perfekta taxonomin här och det liberala sexualsystemet får leta förgäves. Utan det är en vindlande och resonerande diskussion om vad liberalism innebär och kan innebära. Och du skriver i början, går du i clinch med en gammal favoritdokument, Nina Björk. Och kritiserar henne för att hon väljer ut allt hon inte gillar och kallar det för liberalt. Och man skulle då kunna turnera det och säga att du väljer ut allt du gillar och kallar det för liberalt. Det är väl okej på sätt och vis. Liberalismen är många olika saker, och det tycker jag vi visar i den här boken också. Ska man leta fram en sån här, försöka frilägga en sån här taxonomi ändå, då skulle jag säga att man kan, jag tycker du kommer in på tre sorters liberalism. Det finns en sorts hårdkokt ureliberalism, liksom Manchester 1850, sådär. Verkligen den hårda kärnan i nattväktarstaten. Och sen finns en liberalism som, kanske framförallt politisk rörelse. Du skriver en del om de liberala partierna, just Folkpartiet i Sverige, FDP i Tyskland, den liberala internationalen.
Jag gillar det här, de många tyska exemplen. Tyskland är ett kraftigt underrapporterat och underdiskuterat land och kultur i Sverige. Och det gör en verkligen folkbildad gärning med den här boken och mycket annat. Och den tredje nivån då är, ja, det skulle man kunna kalla för den liberala demokratin. Där åker även vi andra med, så att säga. Vi som kanske inte är med vare sig i lag 1 eller lag 2 där. Men i lag 3 är vi också med i den breda liberala demokratin. Som innefattar just demokrati, men också medborgerliga fri- och rättigheter. Och en ekonomi som i alla fall är mycket mer marknadsekonomi än planhushållning. En ekonomi som är blandad ungefär som en bra dry martini ska vara blandad i 4-5 marknader och så lite stöd. Och jag tycker, jag skulle vilja, liksom om jag ska ha en synpunkt, så tycker jag att den här sista nivån, den liberala demokratin, att just nu känner jag att det är mycket dess problem som intresserar mig. Hur mår den egentligen? Hur går det för den? För 20 år sedan lite drygt skrev Francis Fukuyama en mycket uppmärksammad bok om historiens slut. Där han i princip menade att denna liberala demokrati nu skulle gälla för alltid. Den var mycket fiffigare argumenterad än vad många föreställer sig. Men fort det var ett väldigt gott självförtroende i denna systemstrid.